Välkommen till årets mest fruktade adventskalender, katastrofen ifrån Sephora Collection. Jag bara skojar, jag har ingen aning. Jag försöker givetvis att undvika spoilers innan jag öppnar de här, för det är mycket roligare då om jag inte vet vad som är i. Men om ni har hängt med tidigare på kanalen så vet ni, alltså tidigare år, att Sephora Collections katastrof till adventskalender, det är fan inte att leka med. De här är ganska dyra, inte jätte, 500 spänn typ, jag kommer ha länkat den här nere givetvis. De har också en 12 dagars variant som finns uppe på kanalen eller som kommer när som helst. Problemet med de här kalendrarna är att de lyssnar aldrig på feedbacken. Sephora Favorites kalender, alltså Sephoras med andra märken än Collection, brukar vara några av de bästa kalendrarna. Det är en personlig favorit i år, jag kommer länka den här nere. Jag älskar Sephoras andra kalender, men den här brukar vara katastrof. Och det säger jag med så mycket kärlek som jag kan. I'm super sorry, men alltså det brukar vara så. Däremot så tycker jag att den är jättesöt i år. Super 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 gullig, jag älskar det här färgglada allting. Så den kommer helt enkelt med en sleeve, på baksidan står det vad som är i. Och jag har försökt att undvika att titta. Ska vi se här. Och ja, så den här sleeven kan man ju bara skjutsa iväg. Jag kommer sätta tillbaka de här kartongerna. Jag kan inte, alltså jag sparar ju alla adventskalendrar till slutet utav säsongen, så jag kan sätta upp alla jättefint bakom mig och ta en fin bild. Och jag kommer sätta tillbaka den här, för det här är som en winglig bara kartong annars, så det blir jobbigt att spara. Men jag ska öppna den här och jag ska försöka att inte vara negativ. Det är ingen dyr kalender. Jag tycker generellt att det i alla fall brukar, alltså det brukar vara tillräckligt mycket grejer i dem att man liksom har fått pengarna tillbaka, för det är inte en jättedyr kalender liksom. Men vi får se, kanske har de lyssnat jättemycket i år. Tvekmacka, de har aldrig lyssnat tidigare. De får alltid samma recension. Vi får se, men jag ska vara positiv. Nu öppnar vi. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och när du handlar en kalender, vilket jag tror att de flesta av er kommer att göra, använd min reklamlänk ifall jag har en. Jag köper nästan alla de här adventskalendrarna själv, och jag är inte gjord av pengar. Så använd jättegärna mina reklamlänkar. Nu hoppar vi in i de här. Första har vi lucka nummer ett. Det är något tungt, jag älskar när det är tungt. Åh nej, jag hatar när det är tungt. I den första kartongen i Sephora Collections adventskalender 2021 så är det ett nagellack. De här nagellacken är jättebra, men jag orkar inga fler röda nagellack nu. Det är ju inte Sephora Collections bild i för sig. Formulan på de här är jättebra, jag har haft ganska många sådana här, men det är deras color hit. Och jag tycker också de är jättesköna liksom att hålla i. Det här är dock ett vanligt problem, att det liksom släpper, locket släpper liksom från snurren. Och jag vet inte om det ska vara så, men jag tycker att det är konstigt. Jag vill liksom kunna snurra av hela skiten. Oavsett så är formulan på de här superhärliga. En vanlig true red, inga konstigheter, det är ändå julsäsong vi pratar. Så att jag är inte arg, I'm not mad about it. Men jag som öppnar, jag har som sagt öppnat över 50 adventskalendrar nu, det är så här, får jag en ett rött läppstift eller ett rött nagellack till så spyr jag. Och det är ju inte så ni känner givetvis. I lucka nummer två så är det, oh, den här har inte jag testat ifrån Sephora. What are you? Det här är alltså Sephora Collections, alla är ju Sephora Collection. Mask stick bamboo. Och det är en nermattande, nu ska vi se, stick liksom. Jag vet inte om tanken är att man ska ha det på makeup. Jo, nej, det är en mask, okej, okay. Det är en mask alltså. Spännande, oljekontrollerande ansiktsmask i full size. Jag tror inte vi brukar få så många full size i den här, så det tycker jag är ett väldigt lovande, vad ska man säga, betyg hittills. Att de kanske har, perhaps they have learned, åh, ändå gullig. Hårspänne har vi fått i nästa, och det är, jag ska ta ut det. Det är inte så ofta vi får håraccessoarer, så jag vet inte om jag är så arg över det. Men det här är inte en typ av håraccessoarer som jag använder, någon annan kanske gör. Det här är som en like a clamp. Fin, supersöt, känns väldigt billig. Men alltså den är så här väldigt plastig liksom. But I like it. Supersöt ändå, hellre det än en nagelfil, den kommer säkert nagelfilen också, jag har inte den. Men ja, någonting annat som de har gjort, kolla, de har gjort som ett litet hål här så man kan dra ut de här lådorna. I love that for us. I love that for us, Sephora. That makes me very happy. Det här är en badbomb i min favoritdoft. Monoi.
Monoidoften ifrån Sephora Collection är vansinnigt god. Och det här är deras Fizzing Star, så det är typ som en badbomb slash, nej, inte riktigt en badbomb. Ah, nu får man få skum och så av det. Luktar som en jävla dröm, hörni. Ja, jag älskar Monoidoften. Gör ni det också eller? Det är en sån här doft, tror jag, som man antingen älskar eller hatar. Jag är inte säker, men jag är nog ändå ganska säker. Lucka nummer 5. Ja, okej, okay, jag tror att de har kanske lyssnat lite i år, hörni. That would be the first. I love it. I love that for us. Vi har fått ett micellär cleansing water i en baby size. Det är alltså en typ av, kan man kalla det rengöring? Ja, det kan man väl göra. Som man lägger på en pad eller en liten återvinningsbar handduk av något slag. Inte återvinningsbar, återanvändbar. Tjup. Och sen håller du lite på ditt smink och sen drar du bort det. Och det är sånt som många använder. Jag föredrar en oljerengöring. Men jag har hört att den från Sephora ska vara bra. Så det är ju nice. Lucka nummer 6. Åh, nej. Jag hatar de här. Fredrik älskar dem dock, så att kommer till användning. I det här så är det en sån här charcoal nose strip. Så man lägger på den, låter den sitta och så sliter man av alla blackheads. I don't like that. Jag tycker, och alla kommer säkert inte hålla med mig, och det är okej, man behöver inte alltid hålla med varandra. Det här sliter mer på huden än vad det gör gott. Alltså, man får orenheter etc. På näsan för att man inte rengör, exfolierar etc. Det blir en uppbyggnad utav sebum, döda hudceller etc. Så om man har en bra exfoliering i sin rutin, gärna en syra, AHA, BHA etc. Då får man inte det problemet. Och om man är som mig så får man inte det problemet. Och är man som min fästman, som absolut inte vet hur man rengör sitt ansikte 2 gånger om dagen, så tycker man säkert att de här är jättekul. För det kommer att slita upp ut dina porer ifrån ansiktet. Men det kommer också att dra i din i friska hud liksom. Och det är inte alltid jättebra. Så jag är inte så jättemycket fan av de här. Men jag vet att de är väldigt populära. Vad var det nu för lucka? Kört jag så jävla länge. Jag ska låta er vara idag. Gud vad jag härjar med er. Stackare. I lucka nummer 7. Åh, de här är jättefina. Jag har 2 stycken sen tidigare. Jag hoppas inte det är någon färg som jag har. Det här är i alla fall Sephora Collection singelskuggor. Anledningen till att jag inte visar dem så mycket är för att jag är dålig på att använda singelskuggor. Men de metalliska skuggorna i de här är helt fantastiska. Det här är glittervarianten, så typ skimmerskuggorna som blir väldigt glittriga. De metalliska är to die for. Det här är girl talk. Söt. Men som sagt, de metalliska, men jag tenderar inte att använda singelskuggor jättemycket. Så från mitt håll så får ni tyvärr se mest paletter. För det är det som jag genuint tycker bäst om. 8. Där har vi en till Bath Fizzer. I like that. I Bath Fizzern har vi fått Cotton Flower. Den här luktar också jättegott. Någon gång, jag tror att det var ett bud, jag kan ha köpt det själv, eller det kan ha varit i en någon typ av box, men jag tror att du köpt, nej, jag tror att jag fick det. Men jag kommer inte ihåg, det ett tag sedan. Så fick jag handtvålen i den här, och den luktar så gott. Det här är i alla fall Cotton Flower doften. Och det är också en sån här till badkaret. En väldigt fräsch, en väldigt fräsch, blommig doft är det i den. Så det är inte en jättetung doft direkt. Om ni undrar varför jag tittar mig själv i spegeln hela tiden, så känns det som att håret har liksom lagt sig som en hjälm på mig. Och det får väl jag, och det får väl vara så då. Vad ska jag göra då? 9. Det är ingen dramatisk här idag inte. I 9 så har vi en scrunchie. Det är en scrunchie. Den var faktiskt ganska söt med en liten rosett. Jag vet inte om de säljer sånt här inne på Sephora, men den här var ganska gullig faktiskt. Var det 11 eller? Nej, 11 har vi här. Då måste det ha varit 10. Nej, 9 måste det ha varit. Vänta, jag sätter det här. För här är 10. 10, 10. Där har vi en karolpenna. Nu håller jag på att slänga bort den här kartongen för att jag är van att göra det. Men jag skulle ju stoppa tillbaka dem. I lucka nummer 10 så har vi deras crayon. Den heter bara crayon. Det här är mini i Intense Black. Ganska standard, nästa år kan vi väl få en brun. Come on Sephora, we need them browns. Lucka nummer 11, här är en sheet mask. Och jag älskar Sephora Collections sheet mask. Det här är deras coconut face mask. Och jag är ganska säker på att den här innehåller coconut water, inte coconut oil. För min hud fixar inte coconut oil. Nu ska vi se här. Glycerin, fruit extract, watermelon, bla bla bla.
Jo, coconut oil, synd. Min hud tyvärr fixar inte coconut oil så mycket. Men sheetmaskarna ifrån Sephora Collection är jättebra. Och de säljs ofta i typ så här 3-pack, 5-pack etc. Speciellt nu vid jul. Alltså de är verkligen kanonbra. Jag tycker att de har gjort just sheetmaskarna kanonbra. Hårmaskarna är också jättehärliga. Vilket jag tycker om. Så de är jättebra, jättekul att jag fick den. Synd att jag fick just en coconut, för att jag vet att det fixar inte min hud. Då får jag blämmor dirr. 12. Nej. Nu kommer alla dessa jävla utfyllnader. Det här är en superliten, är det ens en spegel? Det här är världens minsta spegel. Vad ska jag ha den här till? Nej, jag tänker att jag orkar inte ens låtsas som att jag bryr mig. Lucka nummer 13, där har vi en makeup wipes. Det är coconut water cleansing wipes. Och jag använder ju inte wipes för att ta bort smink överhuvudtaget. Jag vet att det är många som gör. Men jag använder dem bara för att ta bort swatches eller under ögonen när det fallit ner lite ögonskugga och så. De här är ju dock sjukt smidiga med. Det är stor chans att jag kanske tar med mig något sånt här när vi åker till Tanzania eller Zanzibar i december. Faktiskt, så att ja, det är väl ändå inte helt dumt. Det finns ett tillfälle för det också, även om inte det är någonting som jag använder så jättemycket. 14 har vi lite hudvård och den här hudvården är faktiskt också riktigt, riktigt nice. Det här är Super Hydrate All Day Hydrator Hydrate och Glow. Alltså deras dagkräm med lyster och den här är jättebra. Jag har testat ganska mycket från Sephora Collections hudvård och jag tycker att den gör dem jättebra också. Jag tycker att deras ansiktshudvård och kropps typ dusch och sånt är vansinnigt bra. Så lät det. Det är väl kul. Det känns ändå som att de har bättrat sig lite i år. Så kommer nagelfilen och förstör allting. Jag tänker inte ens prata om nagelfilen heller. Men jag övervägde liksom att inte ens öppna den här i år. Trots att jag ska öppna alla. För att jag tycker inte att det här är så roligt. Men hittills, inte katastrof måste jag ändå säga. Det har varit år där det har varit betydligt värre än så här. 16, där har vi en röd läpppenna. Läpppennorna är jättehärliga ifrån... Nej. Jag får stoppa tillbaka den här, jag kunde tydligen inte göra två saker samtidigt idag. Energinivån var alldeles för låg inför dess kommande julafton tänkte jag säga. Helg. Men det är en röd läpppenna. I don't know what to say. I like it. Alltså, jag har väldigt mycket, jag har svårt att liksom hinna gå igenom några. Men jag älskar rött läppstift och jag tycker att det är jättegivet till jul. Så att, I'm not angry. Vi har en till ifrån deras hudvårdsserie och det här är deras Bright Skin Exfoliating Scrub. Den här har jag inte testat. Men det här är också en ganska schysst storlek. Det är en sån här som är svart och jag antar har lite struktur i sig. Så en exfoliering till ansiktet är inte så dumt det heller. Jag förväntar mig liksom inga superstora storlekar för som sagt den här kalendern är väldigt billig ändå. Det får man ändå ge den liksom. 18. We got some more nail polish. I like this color. Det här är en typisk Margareta-färg. Det är alltså en ganska dusty pink. Ganska pigmenterad dusty pink. Den är i färgen... Rose a bouquet. I like that. I don't love that, but I like that. Sen har vi en stor. Där har vi en till sheetmask av något slag. Läppmask kanske, ögonmask kanske. Jag hoppas på ögonmask för de är också härliga. Det var en eye mask. Oh, jag tror inte jag har testat just den här sorten. Det här är biocellulose återfuktande ögonmasker med pomegranate. Jag vet inte om man säger så. Pomegranate, jag tror det. Den ska jag definitivt behålla. Den ska jag nog testa sen. Jag ska sminka om mig idag för att jag ska testa, tror jag i alla fall, Kylie Cosmetics. Och den videon borde redan vara ute på kanalen där jag testar Kylie Cosmetics. Så nice! Sen har vi 20. Nu har vi ett till nagellack och det är topp eller biskott. Topp effekt gel gloss. Glossy gloss. Gel polish. Sen har vi 21s. Wow. Ett till. Nej, vad tråkigt. Den här var i alla fall en väldigt fin färg. Men jag tycker, ja. Bättre med sån här utfyllnad än typ någon jävla sån här nagelgrej eller stickers och skit och vad det har varit, klistermärken och pins och skit tidigare år. Men det är en liten till hårklämma i en annan färg. Det känns ändå ok. Tråkigt om man inte har så mycket hår att sätta bak bara. Sen har vi en till ögonskugga!
Hoppas det är en metallic nu då. Låt oss hoppas. Det är en matt, den var ju för sig sjukt fin. Och det är i My Dear Nude. Det ser ut som en väldigt fin taupe eller ljusgrå. Som skulle kunna passa, jag antar att de har tänkt så. Åh nej, de går att plocka ur. Varför har ingen berättat det för mig? De här är ju för fan metalliska. Eller, det här är ju för fan. Jag visste inte att Sephora Collections skuggor var såna här som man kan plocka ut ur förpackningen och sätta i stora paletter. Magnetiska såna. Shit! Nu blev jag mycket mer intresserad. För det gillar jag egentligen jättemycket. Lucka nummer 23. Så har vi en popsocket. I don't know. Jag orkar inte ens längre. Men det är väl kul ändå. Popsocket använder man väl? Jag tror att många gör det. Kom igen. Och så sista luckan nu då. 24. Så har vi ett liquid lipstick ifrån Sephora Collection. Och det är deras cream lip stain. Och det är en av mina favoritfärger 13. Jag har den här redan. De här formlarna är jättebra. Det är verkligen ett true liquid lipstick. Alltså med true liquid lipstick så menar jag som torkar ner och är helt transferproof. Men det är inte jätteuttorkande. Så det var ändå en rolig överraskning. Jag måste säga att jag är typ mest överraskad i att de här är... Alltså att de här bara... Det går bara att... Det här går... Jag är så chockad, det här gör mig as mycket mer taggad på de här skuggorna. För att jag älskar egentligen att bygga mina egna paletter. Men det blir liksom bara inte av längre för att jag gillar paletter. Men jag gillar verkligen det här formatet. Så här ser kalendern ut när den är utplockad. Jag tyckte att det stod någonting på baksidan. Men jag vet inte ens om jag pallar. Nej, det står nog kanske bara Happy Holiday. Men som sagt, jag behåller de här i bara för att jag ska kunna spara den. Utan att den faller ihop så att säga. Så jag ska glida över den här skyddet igen liksom. Så att de här ligger där de ska tills det är dags att återvinna den i december. Det blir väl säkert inte först vi kommer hem från Zanzibar. Men skitsamma, det bryr väl inte du dig om. Kalendern finns här nere att köpa om man är sugen. Jag tycker inte att det här är en katastrof som några av de tidigare åren. Absolut inte. Det här är långt ifrån en katastrof. Faktiskt ganska trevlig kalender för det väldigt låga priset. Jag vet också att Sephora brukar ha 20%, typ när det är 20% av smink och sånt så brukar den här ingå. Eftersom det är Sephora Collections egna liksom. Så jag tycker att den här var helt ok i år faktiskt. Det får den av mig. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera, som sagt det betyder jättemycket för mig. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!